Nej, jag menar allvar. Jag skulle vilja slippa ha premiär. Jag skulle bara vilja spela. Jag vill inte spela för kritiker, jag vill spela för en viss publik som ser det första gången. Och som är definierad av att de kommer dit och ser det första gången. Jag vill, vill att det ska bara finnas.